Det här är bok 243 som jag läser 2023. Det här är ett jävla solsken av Fatima Bremer. En biografi, av, eller biografi om Ester Blenda Nordström. Journalist och författare. Oerhört fascinerande person. Hon valdraffade som kvinna när hon nästan var ensam i sin bransch. Som piga jag försökte skildra livet som fattig i Sverige. Och hon var även uppe bland samerna och gjorde reportage och många andra saker. Som sagt, oerhört fascinerande. Det är ju en, en reportagebok och är som reportageböcker brukar vara, väldigt omfattande. Stundtals blir den lite repetitiv, samtidigt så får man väl anse att det tillhör genren på något sätt. Eh, definitivt läsvärd, stark rekommendation från min del. Eh, som sagt, väldigt fascinerande liv som skildras i den. Jag kommer ge den en 4 utav 5. Definitivt en rekommendation från mig. Eh, och som sagt, det här var bok 243 som jag läste 2023.